Tired. Ugh. We are going to do this, and you're going to do this with me. It's okay if you pause the video, but as long as you do 100 burpees with me, or at least 80 burpees. Missan, det är ett unikt ögonblick med dig och dina vänner. Kom och skaffa dig en videokamera. Alltså, det är farligt. Vad är det på Ikea? Ja, så ska vi leta efter stället till båda. Det finns ju sådana riktiga... Jag vet inte vad det är, men det är något sånt i... Okej då. Så, en challenge. Där, jag... Hej. Look at this masterpiece. It's really beautiful. People can look at me in. And they can see my big fat butt. No. But that's okay because I have a fine big fat butt. Finish with the picture now. So freaking quickly. This feels great. Did I get that on tape? Alltså, vad är det som händer med oss? Håller vi på att bli possessed eller någonting? Did I get that on tape? Jag tar inte att du kan bli possessed. Ett demon. Yeah. Yeah. Är du
bra. Nu ska jag inte ha mer. 57 kronor. Fy fan. We have beef jerky here in Sweden and it is imported from the US. It's important. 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 Important from the imported. US. Imported. And it's like really fucking expensive here. And I was wondering how much is a bag of beef jerky in the US? Because why it's don't like you just Google it, you lazy. Men because I am not interested of that. You just asked them that question. Tacos. My question is, how much is a bag of beef jerky in the US? This weighs so much. Look. Oh. The fuck? Oh, I wish this for 18th birthday present Star Wars mask. Hit the like button if you want us to do the 24 hour challenge. Nej, det kan du fett glömma, lilla gumman. Nej men, det vill jag inte. Nej men. Oh, I want mac and cheese. Nej. Jag skulle ha... Let's look at her fucking beef shit. Vad finns det? Alltså, 80 kronor. Man bara, men kan ni ta fucking lugn? What the fuck? Det är mycket. I got some nuts and soy whipped cream to have with my chocolate milk. Okay, so... One bag of beef jerky is $8.74. För beef jerky, det är jättegott. Vad är det nu? Vad är det? Jag tar mitt bibblankort. Istället för mitt vanliga kort. Skojar du? Du skojar? Nej. Ja, du skojar. Nej, jag tar ju bara för att det känns exakt samma. Du skojar ju. Nej, jag är seriös. Jag har riktigt. Jag får kolla. Vänta, jag gör lite magi. Jag ser den. Ja, jag ser den. Varför ja. Blev du nervös? Det är inte dina grejer. Nej. Alltså fan, man, jag hade velat typ bo i ett land typ i någon månad. Mm. Tack. Tack. Fan vad kallt. Jävlar, oj. Oh. We're gonna go home and chill. Yes. Or something. Yes. Look how pretty. We got this bag of these nuts. Det är platt. Jag vet inte hur man gör. Vad är det jag ska göra? Du ska trycka på... Var? Ska jag bara trycka så? Ja, men jag måste andas ut. Ja, men... Där, lite. Oh! Är du beredd? Nej, du får inte trycka, du får bara testa lite. Ja. Är du rädd? Ja, jag är jätterädd. Andas ut. Ja, jag har en katt. Jag är jätterädd, jag har aldrig gjort det här innan. Runkar han i telefonen nu eller? Jag hör ingenting. Is he fapping in the phone? Like seriously? Jag är kåt. Hallå? Myshörnan. Jag vill ringa till mig, sa honom. Jag är 20 år och bor i Västerås. Och ja, jag letar efter någon att prata med. Jag känner mig lite myssugen nu ikväll.
Så att, hook me up. Du har fått ett meddelande. Härligt, härligt, Karina. Jag har fått samma här. 28 år. Riktigt missugen. Intensivt. Ja, nice. Ja. Ja. Vad skönt. Ja. Skulle jag knulla dig nu? Mm. Bakifrån. Ja. Hej, jag heter Jessica. Jag är 18 år och jag är sugen på att prata med någon man ikväll. Hook me up. Hej, jävla kille som vill prata lite stort. Jag fick Hasse Andersson, eller? Vill du skicka ett meddelande till den här? Vill du skicka ett meddelande? Jaha. Hej, om du vill så får du jättegärna prata med mig ikväll. Inga problem. Okej, det var Johan. Lite chill. Det är han. Men när man är väldigt mycket äldre än dig, går det bra om vad jag är 46 på stöd. Det lät långt som 20. Om du vill svara på meddelandet. Hallå? Hallå? Hej, hej. Vem pratar jag med? Jag frågar, vem pratar jag med? Det är Vatten. Jaha, hej. Jag heter Jessica.